Vi har kommit vidare till Ruags monter där vi har hittat något så svenskt som Norma. Vi har Anders här som ska förklara lite vad det vi ser framför oss här. En nyhet från Norma. Det här är egentligen vår tredje kula i Strike-familjen. Tänkt först som den första kulan. Men vi gjorde lite förändringar på den. Det tog lite lång tid att göra det, så vi började med Strike först. Det är Tipstrike. Gick på med Ecostrike och nu äntligen har vi kunnat lansera den här unika kulan som vi anser att den är. Och det är en kula för, som vi säger, long range hunting, shooting. En kula som fungerar över 1000 meter, expanderar, lämnar energi. Men det är samtidigt en kula som är väldigt effektiv också på kortare håll på drevjakter, även för vår typ av jakter uppe i Skandinavien. Det som har gjort att kulan är lite unik är att vi har den här bondningsteknologin från Oryx. Den finns med i den här produkten också. Men det är även en matchbow tail på den och en strömlinjeformad kroppform på kroppen och en polymertipp som gör att BC:n är på 0615 i den lägsta hastigheten vi gör. Den går upp till 0630 i högre hastigheter. Och det är egentligen hemligheten bakom att den här kulan fungerar så bra på långt håll. Vad sa du? Hög precision på långt håll. Ja, precis. Och om man nu tittar på det här med BC och hur mycket det påverkar, för det är också intressant. Vi har en Oryx i samma kulvikt, laddas till samma hastighet. Där är BC 0341 tror jag ungefär. Och den hastigheten Oryx är på 300 meter gör den här på 800 meter. Trots att det är ju samma utgångshastighet, samma kulvikt. Och det är ju lite hemligheten att den här klarar av att öppna på längre håll också. Intressant. Vilka kalibrar kommer att köra se? Vi kommer att fokusera på 5 kalibrar först i 30 kaliber. Det är 308, 3006, 300 Winmag, 300 VSM och 300 RUM som är de här 5 stora kalibrarna. Mycket inriktning på USA. Den lanseras på Shot Show som först. Så det är mycket det för lite längre håll att skjuta på. Ja. Och i och med detta också så har vi lanserat en ny ask. För det är helt rebrandat namn egentligen som vi kommer att jobba med. Och det lite unikt med den, det är ju det här fönstret som vi har, där man då kan se produkten, kan se kulan direkt utan att behöva öppna asken. Och ja, blev lite mer modern, om man nu säger så. Vi ser även att ni har kommunicellerna som lös som kulor? Eller? Den kommer också som komponentkulor, absolut gör den. Och tanken är väl att allt egentligen ska komma som komponent ifrån alla Strike-familjer. Ecostrike kommer att dröja tyvärr lite längre. Det har lite grann med produktionshastighet på produkterna, att det tar lite längre tid att tillverka. Men den kommer samtidigt som patronerna, så kommer den som komponenter ut. Tackar Anders för det. Tack så mycket. Tack så mycket.